Det har gått och blivit juni, vilket betyder att jag tänkte sammanfatta min läsning från maj. Det här är alltså min maj-wrap-up. Maj så läste jag totalt 4 böcker och har väl läst nästan en 5:e bok, men jag har inte läst ut den än, så den kommer vara med i min juni-wrap-up. Den första boken är Marika Karlssons Såna som du ska inte vara här. Det här är alltså en självbiografi som helt enkelt handlar om hennes liv och hennes uppväxt. Jag tyckte att den var väldigt intressant att få, men en inblick mer i vem hon är och vad hon har gått igenom. Tyckte inte att den var helt fantastisk, men helt klart läsvärd. Den fick 3 av 5 stjärnor av mig. Jag läste också Britt-Marie var här av Fredrik Backman. Den här fick 5 av 5 stjärnor av mig. Tyckte att den här var helt fantastisk. Jag har läst några böcker av Fredrik Backman nu. Tyckte att de flesta har varit bra. Den senaste jag försökte läsa var den här Min mormor hälsar och säger förlåt. Och vi kom inte alls överens. Jag läste inte ens ut den boken. Så jag var lite skeptisk när jag var, Backman. Det var liksom den feelingen jag hade, som att det var den sista boken jag läste av honom. Även om jag har gillat de andra jag har läst. Men jag gav mig på den här och tyckte att den var helt fantastisk. Den gav mig lite samma feeling som en man som heter Ove. Som jag också tyckte var riktigt bra. Och ja, men just det här att alla spelar roll. Att man driver lite med sina egna karaktärer på ett väldigt sarkastiskt och humoristiskt sätt. Det är det som jag älskar med Fredrik Backman och tycker att han gör riktigt bra. Så att jag tyckte verkligen om den här 5 av 5 stjärnor. Ska bli riktigt kul att se filmen sen också. Sen har jag också läst Defy Me av Taher Mafi. Det här är 5:e boken i Chapter Me-serien. Jag vet att jag sa i en tidigare video att det här är sista boken. Det är det inte, utan det kommer komma en till. Så att det kommer bli 6 böcker. Jag hade jättehöga förväntningar på den här boken. För jag har älskat hela den här serien. Men det vill jag inte på något sätt säga att jag inte tyckte att den här var bra. Det gjorde jag. Den fick ändå 4 av 5 stjärnor. Jag tyckte att den var bra. Men den här boken, till skillnad från resten av serien skulle jag säga, utspelar sig, alltså i alla fall till 90%, i någons huvud. Jag vet inte om jag kan beskriva det på något annat sätt. Alltså det är liksom, det är väldigt många olika perspektiv, men i princip varje perspektiv så är det någon som är väldigt fast på samma plats, alltså instängd eller liknande, och inte har någon att konversera med annat än sig själv. Så att stor del av boken utspelar sig liksom i olika perspektiv, men varje perspektiv i den personens huvud, när de liksom har, ja, men en konversation eller en inre fight liksom med sig själva. Och det tyckte jag var lite störigt faktiskt, för att det, jag vet inte, det kändes som att för mig i alla fall en bra bok har en kombination av det och dialog, konversation, interaktion med andra karaktärer. Och det tyckte jag den här boken saknade lite. Därför fick den inte 5 av 5. Tyckte fortfarande att den var bra. Det kändes inte riktigt som att vi kom så långt i storyn framåt, i och med att vi inte riktigt, det var inga som interagerade med varandra, och då är det svårt att ta sig någonstans. Men ja, jag tyckte fortfarande att den var bra. Som sagt, den fick 4 av 5 stjärnor. Men det är hittills min minsta favorit. Jag tänkte, vad säger man? Least favorite, vad säger man på svenska? Den boken jag tyckte sämst om i serien. Men jag tyckte fortfarande att den var bra. Men jag ser verkligen fram emot sista boken, för då tror jag att det kommer hända väldigt mycket saker. Den sista boken som jag läst den här månaden är The Lady's Guide to Petticoats and Piracy av Mackenzie Lee. Det här är uppföljaren to A Gentleman's Guide to Vice and Virtue. Jag tyckte att den här var bättre. Jag har nästan inte sett någon, alltså för första boken blev så himla hypad på BookTube. Alltså alla pratade om den. Men sen har jag inte riktigt sett någon prata om uppföljaren. Vilket jag inte riktigt förstår. Den här följer, alltså jag vill inte säga en av sidokaraktärerna, men lite en av sidokaraktärerna från första boken. Och jag tyckte bättre om den karaktären, så att jag tyckte bättre om den här boken, för att nu är det helt plötsligt hon som är huvudkaraktären. Ja, men den är fortfarande precis som första boken, väldigt så här lättsam, humoristiskt, snabbläst, lite så här resfeeling, och den tar oss till ställen vi inte riktigt hade tänkt oss att vi skulle hamna. Ja, jag tyckte att den här var bra. Den fick 4 av 5 stjärnor av mig. Väldigt enjoyable, så att säga. Det var de 4 böcker som jag har läst i maj. Jag är väl ändå ganska nöjd med
att jag har läst 3 år, 4 år, 5 år, inga sämre böcker än så. Så fort jag får in en bok som får 5 stjärnor så är jag alltid väldigt nöjd, för det betyder att man ändå har ganska bra koll på vad man gillar när man väljer böcker. Vilket jag tycker är kul, för att det tar ganska lång tid att läsa en bok. Så det är att föredra om man tycker om den, vilket jag antar att ni också förstår. Ni får ha det så bra, så ses vi när vi ses!